Nej men hejsan, jag tänkte vi skulle ta och snacka lite grann om CSS-resetter som finns. Och det här kapitlet finns inte med i boken. Det här är någonting som jag har kastat in helt på eget bevåg skulle man kunna säga. Så ett litet mellankapitel här som kommer att handla om CSS-resetter. Och vad är då en CSS-reset? Ja, jag tycker vi spolar tillbaka bandet lite grann. Alla webbläsare har en inbyggd stilmall. Webbläsaren använder vi ju för att visa upp HTML-filer på en webbsida och alla webbläsare sedan urminnes tider har en inbyggd stilmall för hur den här webbläsaren vill att till exempel löptext ska se ut, hur en rubrik nivå 2 ska se ut, hur en P ska se ut och så vidare. Hur ska italic text se ut? Alla webbläsare har en inbyggd stilmall. Det här får ju till den lilla nackdelen då att om vi byter webbläsare så kan vi få olika utseende på sidan. Kanske kan det vara som så att webbläsaren Chromium har ett visst sätt att tolka hur en p-tag ska se ut medan Firefox exempelvis har ett annat utseende i åtanke. Som webbdesigner så vill vi inte lämna det åt slumpen, höll jag på att säga. Vi vill inte lämna det åt utvecklaren av webbläsaren att bestämma hur en webbsida ska se ut. Det där vill vi bestämma själva helt enkelt. Vi vill på något sätt göra så att sidan ser likadan ut. Sidan ser ut på det sättet som jag vill, oavsett vilken webbläsare som besökaren använder sig av för att komma åt sidan. För att göra det här så behöver vi på något sätt göra oss av med alla inbyggda stilregler som webbläsaren kan tänkas ha. Och det finns några sätt vi kan göra det där på. Tänkte vi ta och gå igenom det där helt enkelt. Så vad är då en CSS-reset? Ja, en CSS-reset den listar upp helt enkelt alla tänkbara taggar som kan finnas och så att säga nollar ut hur webbläsaren tycker att de här taggarna ska se ut. Tanken med en CSS-reset är att se till att allting ser likadant ut oavsett webbläsare som vi använder oss av. Det finns några typer av CSS-resets. Jag brukar kalla de här för small, medium och large. Den första varianten, vi kan kalla den för small, ser till att nolla ut de mesta grejerna som finns. De flesta prylarna nollar den ut. Den är väldigt lätt att skriva, vi har sett den förut. Modell nummer 2, den som vi kan kalla för medium, den ser till att nolla ut precis allting. Varenda pryl ser den till att identifiera och nolla ut. Faktum är att det finns inte så fruktansvärt många olika saker som vi behöver nolla ut. Det kan vara ett 40-tal ungefär. Men vi identifierar de här och helt enkelt nollar ut så att säga utseendet på dem. Vi säger att alla ska vara samma storlek, inga marginaler, inga paddings och så vidare och så vidare. Den tredje varianten som jag kallar för large, den gör som så att den listar upp alla tänkbara saker och sätter en, vad ska man säga, normal stil på det. Vi ska kika lite mer i detalj på hur de här funkar, men jag tycker vi börjar med den absolut enklaste formen av CSS-reset. Den ser ut precis så här. Den består av 2, ibland 3 rader kod och funkar på det sättet att jag använder den universella selektorn stjärna för att hämta alla element som finns. Och på alla element så säger jag att alla element ska använda margin 0 och padding 0.
Det där är en väldigt enkel CSS-recept, men kors vad effektiv den blir. Smålvarianten var det. Om vi går upp ett litet snäpp så kommer vi till webbens antagligen mest använda bit av CSS-kod. Meyers CSS Reset. Jag har en länk här också där man kan ladda hem Meyers CSS Reset. Det här är antagligen den vanligaste och mest kopierade CSS-delen som internet har att erbjuda. Den är väldigt enkel även den här. Det Meyers CSS Reset gör är att den med namn listar upp alla taggar som finns och sätter margins 0, paddings 0 och dessutom identifierar den lite buggar som kan finnas i exempelvis gamla Internet Explorer och rättar till dem där. Meyers CSS Reset kan man ladda ner som sagt ifrån den här länken. En liten googling på Meyers CSS Reset bör ge dig allt du vill ha också. Okej, varianten large normalize.css. Jag tror att normalize.css nog är den vanligaste varianten av CSS-reset idag. Det normalize gör är att den listar alla tänkbara element som kan finnas på en sida och sätter ett, vad ska vi säga, normalt utseende på den här prylen. Om du surfar på eller googlar efter normalize CSS så lär du hitta till nicolas.github.io/normalize.css och därifrån så kan du ladda hem den här. Du kan också googla på normalize CSS och det bör vara en av de första prylarna som dyker upp i webbläsaren hos dig. Utöver de här tre så finns det massvis med andra CSS-resetter också. Det finns massvis med CSS-resetter, det finns tusentals CSS-resetter. Vi behöver inte känna till speciellt många, men vi kan väl bara nämna till exempel Sanitize CSS, Unreset CSS, Gardevoir, ursäkta uttalet, alla som kan prata språket som det där är skrivet på. Det finns massvis med olika CSS-resetter man kan använda sig av. Jag vill slå ett litet slag för den sista punkten i listan här. Din alldeles egna CSS-reset. Jajamensan, så är det. När du har utvecklat webbsidor ett tag så kommer du att märka att du har nästan alltid samma spacing ovanför rubriker, du har för det mesta samma typsnitt, du har för det mesta ett färgschema som du gillar. Att sätta de här, vad ska man säga, sakerna du ändå brukar lägga på i din CSS, att lägga dem i en alldeles egen CSS-reset och importera den CSS-resetten, det är också ett jättevanligt sätt att man helt enkelt gör sin egna CSS-reset. Ofta brukar man då utgå ifrån utav de kända. Man kanske tar en stor del av Normalize och delar av Meyers, lägger till några privata delar, sparar det där som min alldeles egna CSS.css och importerar den helt enkelt. När det gäller de här stora CSS-resetterna, exempelvis Normalize för att ta ett exempel. De finns ju så att du kan ladda ner dem och ha dem på din dator. De finns också tillgängliga som så kallade CDN-länkar. En CDN är en förkortning för Content Delivery Network och exempelvis företag som Google har en CDN. Från den här CDN:en så kan man då ladda ner väldigt, väldigt snabbt många olika typer av
programvarubibliotek som används väldigt ofta. Exempelvis så kan man ladda ner programvarubiblioteket normalize.css. Vi kan ladda ner programbibliotek som React och Angular och massa andra sådana här ord som ni inte kan eller har hört talas om än så länge i alla fall. NCDN är ett mycket snabbt programvarubibliotek som tillhandahålls på nätet. Så, vad ska man då göra? Ska vi, om vi vill ha Normalize till exempel, ska vi då använda en lokalt installerad Normalize eller vill vi ha länk till CDN:en för Normalize? Det är svårt att svara på. Båda delarna, både CDN:er och en nedladdad kopia, det finns för- och nackdelar med båda två. Om vi börjar med en CDN exempelvis, det kan vara snabbare ifrån en CDN. CDN:er är fruktansvärt utspridda över hela jorden och det finns alltid en väldigt snabb CDN i närheten skulle man kunna säga. Om det finns någon uppdaterad version av till exempel Normalize för att ta ett exempel så finns den ögonaböj på CDN:en. Nackdelar med en CDN är att det blir ett extra anrop. För att göra en sida så snabb som möjligt så vill vi ju ha så få anrop som möjligt. Om du använder en CDN så blir det ett extra anrop över internet. Om vi vänder på det och har en egen kopia, vi laddar ner exempelvis normalize.css, då kan man ju vara säker på att den version av Normalize som man har är den version som faktiskt funkar, den version som man har byggt sajten utifrån så att säga. Kan dessutom vara en fördel att allting som rör sajten är lagrat tillsammans så att säga. Så båda de här, CDN eller nedladdade kopia, båda varianterna har sina för- och nackdelar. Jag kan inte direkt råda er för vilket som är bäst därför att det beror sig på helt enkelt. Vanligast skulle jag nog ändå säga är att ha en egen nedladdad kopia så att man laddar hem exempelvis Normalize CSS och lägger den ihop med sina övriga HTML och CSS-filer. Men som sagt, man väljer helt enkelt själv vilken variant som man vill ha där. Jag tänkte vi skulle ta och kika på lite exempel på hur vi kan använda oss av de här olika varianterna av resetter. Så varför inte studsa in i lite kod och göra det där? Här har jag en HTML-fil. Vi ska inte skriva någon HTML i den här lilla delen tänker jag. Jag har i alla fall en header, en main, jag har lite lister och en massa text. Och sen så har jag ett formulär också. Helt enkelt bara massa grejer. Vi kan väl titta i webbläsaren hur det där ser ut. Och på det här sättet ser det hela ut. Inte så hemskt mycket spännande än så är det faktiskt. Nu tänkte jag att vi skulle ta och inkludera tre stycken olika CSS-er. Jag tycker vi börjar med small-varianten. Jag kallar den för Simple CSS och det enda den gör är att säga margin och padding är 0. Vi tar och inkluderar den där. Link och så går vi ner på så heter den filen simple.css. Spara det där, hoppa till webbläsaren. Reloadar och tittar precis på det där sättet blev det. Om vi hoppar back ett steg. Jag tar och gör så där så att vi kommenterar bort så att säga den där raden. Och så tittar vi på den igen. Här ser vi att vi har lite marginal på listor och så vidare. Men om vi återigen tar och hämtar in den här enkla stilmallen. Så ser vi att alla marginaler och alla paddings försvann och våra listor är nu inte listor längre. Det här ser inte bra ut, men det ser lika illa ut i alla webbläsare och det är bra. Vi går från small-varianten till medium-varianten, Meyers CSS-reset. Vi kan ladda hem den härifrån och det den gör är att den listar upp alla tänkbara taggar som finns. Och på alla taggar säger den att margin 0,
padding är 0, border är 0, font size är 100% och så vidare. Den kommer dessutom att lista upp några andra prylar och säga att de här ska displayas som block. Och den säger att vi vill ha en normal radhöjd och lite annat. Vi tar och hoppar in i HTML-filen, för nu vill vi använda Myers CSS-reset på den här filen. Jag trycker på reload och på det där sättet blev det. Den blev om möjligt ännu mer utnollad och vi har inte ens kvar någon fetstil på rubrikerna. Det ser verkligen inte bra, det ser jävligt ut, men det ser lika jävligt ut vilken webbläsare vi än använder oss av. Nu kommer vi fram till den sista varianten av CSS-reset och den kallar jag för, eller den heter, normalize.css. Som vi kan se i koden så är normalize en avsevärt större och längre CSS-reset än de tidigare. Det normalize gör är att den sätter alla tänkbara saker till normala värden. Den sätter en normal radhöjd på text. Den kommer att lista upp att H1-taggar ska ha en stor storlek och lite marginal. Den listar helt enkelt upp alla tänkbara taggar och sätter ett normalt utseende på dem. CSS-resetten i varianten normalize.css, eller den som vi också kan kalla för large-varianten, är väldigt vanlig. Vi kan väl se hur det ser ut. Vi inkluderar istället normalize.css och trycker på reload-knappen. Saker och ting ser ganska så bra ut. Vi har till exempel rätt storlek på olika former av rubriker. Vi har indenterade punktlister. Vi har mellanrum och så vidare och så vidare. Vi har till och med lite hover-effekter på knappar och så vidare. Så här är de tre varianterna av CSS-resetter om vi tittar på hur de ser ut. Small, medium och large skulle vi kunna kalla de här. Du kan använda vilken du vill, men du bör alltid använda någon slags CSS-reset. Du vill inte lämna det helt åt slumpen hur din sida ser ut. Du som har designat sidan har en tanke med din design och om du lämnar det åt webbläsaren att bestämma utseendet så är det webbläsaren som bestämmer delar av utseendet och inte du som designer, och det är ju inte tanken. Så det där var ett litet instick om vad en CSS-reset är och lite grann om varför det är en bra idé att använda dem. Jag heter Christian, tack för mig.